Skara 1968. Det är sista året för den traditionella studentexamen som då funnits i drygt 100 år. Genom först skriftliga prov och därefter muntlig examen avgjordes det om eleven skulle godkännas. Gymnasisterna som anmält sig till studentexamen kallades abiturienter. De skriftliga proven skedde tidigare på terminen och det utformades många ritualer som skulle ge tur på proven. På plats i Skara 1968 finns filmaren Bertil Svensson. Abiturienterna samlade i botan för bön. Över källarna grå är det natt hallå, sömnlöst blott eko är stråna. Studentexamen vid gymnasier centraliserade till stiftstäderna hade införts 1864. Avsikten var att höja kunskapsnivån hos både lärare och gymnasister. Det var som synes de manliga eleverna som deltog i traditionen med vandring runt Skara. Och en av hållpunkterna, ja, det var den här kvarnen här i Fornbyn i Skara. En väderkvarn från Söne på Kolland. Och närmare bestämt Julins knöl som låg framför kvarnen. Den skulle det spottas på för att få tur i examen. Men det är ett halvsekel sedan det gick några studenter här. Julins knöl finns inte kvar, men väderkvarnen förstås. Och vi backar tillbaka till samma plats 1968. Den var som mot mig led på den kins av röd av nordiska vind. Men liksom som en högtid, som en stakande högtid, stjärnsmyckad präktig, står på berget vinternatten så lång. Men liksom en högtid, som en stakande högtid, stjärnsmyckad präktig, står på berget vinternatten så lång. Offringen i Doffsan hoppas bringa god tur i examen. Ja, eleverna offrade mynt från sitt eget födelseår. Och sedan vandrade de vidare genom Skara. Tillbaka vid katedralskolan och hittills bara manliga elever i ritualerna. Men mer jämställt var det med den traditionella snusningen inför själva studentskrivningen. En pris snus från vaktmästare David Larssons dosa är avstressande före skrivningen. Skara miljö 1968. En del är sig likt, annat annorlunda idag. Här åker bilar på Marumsgatan som sedan länge är gågata. Inför studentexamen provades mössor i affären som sålt studentmössor i många decennier. Ja, för stor. Den var nog för liten. Den blir bra. Fast vit ska den förstås vara.
och orderböckerna finns kvar från år 1900 med namn på senare framstående personer. Och se här, i orderboken från 1921, där syns att Sven Danell, sedermera biskop, beställt en studentmössa. Och så till Erik Jonssons. Här kompletterades med ett annat viktigt attribut, studentkäppen. Och så äntligen hissas flaggan för studentexamen som hölls under 3 dagar i maj. Rektor Eva Åsbrink var en färgstark personlighet som dessutom hade nära till sin arbetsplats. Nu hade tillresta censorer kommit till Katedralskolan i Skara för den allra sista studentexamen. Ja, då är det slut på studentexamen här i Skara för alltid, och det gäller ju också hela Sverige. Och som gammal Skara-jäkne är jag ju väldigt glad åt att få vara censor här vid den sista studentexamen. Jag vill sluta med att travestera vad den sista lantmarskalken sa när ståndsriksdagen upphävdes för lite över 100 år sedan. Skollagar kunna förändras, skolformer kunna upphöra, men kvar står plikterna mot den ungdom som ska fostras, att den får en fullgod utbildning, att vi lärare får frihet att fostra er till dugande samhällsmedborgare i vårt kära fosterland. Det hölls alltså 3 examensdagar. Och det blev bara firande om alla studenter hade klarat sig en viss dag. Därför är det en spänd väntan nu på att vaktmästare David Larsson ska tillkännage resultatet vid ett fönster på skolan. Antingen kommer han att visa med fingrarna hur många som misslyckats, eller om alla godkänts så ska han ropa alla. Det är detta som alla väntar på här utanför Katedralskolan i Skara 1968. För det var ju så den hette då, skolan vid katedralen. Ja, alla klarade examen denna dag. Och nu kunde det bli studentfirande fullt ut. Ut till väntande uppvaktning. Så var det dags för de nybakade studenterna att under studentsången vandra till fortsatta upptåg i Bhutan. Yeah.
Och i Bhutan blev det först ringdans, en tradition som har försvunnit med åren. Men ridningen lever ju kvar än idag, precis som här 1968. Likaså finns ju simningen kvar då studenterna skjutsas fram på långa led. Och efter allt firande så var det avdelat två unga så kallade 6-2 för hembärning. Men fler behövde förstås hjälpa till. Så många fordon var ännu inte inblandade i firandet för ett halvt sekel sedan, men en och annan hämtades i bil från den allra sista studentexamen i Skara 1968.